El Votifem es que les escojo un arnedo. Verme o. Si alzar. Tu ex o pedir tu. Adarme. Shufir ex. Adarme. Jutti. Ligamenu. Sohar vi man. Dividera. Bodeled med tu. Har vi x upphöjt till 2 och därmed 12x och därmed 35. Är lika med 0. Ni som har lärt, vad heter det nu då? Faktorisering så ser jag redan att mitt svar ska vara negativ 7 och negativ 5. Nej, jo, negativ 7 och negativ 5. Ska det vara är svaret då. X plus 7 och x plus 5. Okay. Men PQ-formel räcker. Så x är lika med. Har vi p som är positiv 12 så har vi negativ 12 dividerat med 2. Adderat med och subtraherat med. Parentes 12 dividerat med 2. Upphöjt till 2, subtraherar med 35. Så har vi x är lika med negativ 6, adderar med, subtraherar med. Det här är 6, upphöjt till 2, 36, subtraherar med 35. Där har vi 1. Kom ihåg det. 12 dividerat med 2 är 6, upphöjt till 2 är 36, subtraherat med 35 är 1. Så har vi x är lika med negativ 6 plus minus 1. Så har vi x av 1 där nu då, är minus 6, och där med 1, så får vi negativ 5 som jag har sagt innan. Så x av 2 är lika med negativ 6, subtraherat med 1 är lika med negativ 7. Hur fick jag det från första början? Kanske ni undrar. Kanske det är rätt läge att berätta till er. 12x plus 35. Jag kan tänka så här. Jag kan titta på faktor på den. 7 och 5. Så att när jag adderar 7 och 5 så får jag 12 där. Så 7 plus 5 är 12. Då kan man säga direkt. Nej, förlåt. Den här är lika med 0. Ja. Är lika med 0. Så kan jag faktorisera den. X adderar med 7. Och sen den andra är x adderar med 5. Prova att multiplicera in den så får ni exakt samma den. Är lika med 0. Så sen sätter jag isär den. X adderar med 7 är lika med 0, som vi sa nu, är negativ 7. X adderar med 5 är lika med 0, så x är lika med negativ 5. X upp 2 då, eller tillbaka som vi har sett. Så man kan faktorisera. Men PQ-formeln som sagt är räcker. Så vi tar b här då, vi har inte hade 5x upphöjt till 2, subtraherar med 50, x adderar med 90, är lika med 10. Och då kan vi dividera båda led med 5. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 10x, adderar med 1 och sen 40, 18, är lika med 2. Subtraherar vi båda led med 2. Jag vill ha lika med 0. Det är därför att jag vill göra den. X upphöjt till 2 subtraherar med 10x. Subtraherar med, I adderar med 16 är lika med 0. Som jag har sagt innan, man kan faktorisera här. 16 kan man ha 8 och 2. Men vi har negativ där, så måste vara negativ. Så negativ 8 och negativ 2 blir negativ 10. Så min x av 1 nu, ser jag nu, x
min faktor här. Förlåt. Jag ska ta bort det. Min faktor här nu är x minus 8, x minus 2 är lika med 0. Så ser jag att x av 1 är lika med 8, x av 2 är lika med 2. Och vi får se om vi hittar den, de två, enligt faktorisering. Men vilken formel? X är lika med negativ, p är negativ 10, dividerar med 2 plus minus roten ur. Då har vi negativ 10 fortfarande, dividerar med 2 i kvadrat. Subtraherar med 16, så har vi x är lika med 10 dividerar med 2 blir 5, negativ negativ blir positiv, så adderad. Och subtraherar med 25 minus 16, det här är 25, 10 dividerar med 2 är 5, det är negativ, 7 till 2 det blir 25, 25. Minus 16, så har vi x är lika med 5, adderar med, subtraherar med, det här är 9, då har vi 3. Som vi har sagt, x sub 1 nu är 5 plus 3, där fick vi, och x sub 2 är lika med 5 minus 3, där fick vi också, det är 2. Vi tittar på C. Se här. Jag säger C, 8z upphöjt till 2, så drar jag 8z, adderar med 2, är lika med 0. Då ser vi att vi kan, lite konstigt nog, men vi måste väl göra det. 8z, 8z, dividerar med 8. Så har vi z upphöjt till 2, subtraherar med z, adderar med en fjärdedel. 2 dividerar med 8 är en fjärdedel, eller 0,25 om ni vill skriva det. Då så, vilken formel? X är lika med negativ. Vi har negativ 1, negativ 1, dividerar med 2, positiv och negativ, eller addera och subtrahera med. Vi har negativ 1, dividerar med 2, i parentes i kvadrat, subtrahera med en fjärdedel. Så har vi x är lika med, det blir en halv, så är positiv och negativ, vad blir det? Roten ur. En fjärdedel. Den här blir en fjärdedel. Och det här också en fjärdedel. Det betyder det här en 0. Så har vi x sub 1 är lika med x sub 2. Vi har en dubbelrot som heter det. Och det är en halv. Och jag har gjort fel beteckning förstås. Och det här ska inte vara x. Det ska vara z. Z. Z där, Z1 är lika med Z2. Vi tittar på D nu då. En annan penna. D säger vi. Säger D nu då. 10i subtraherar med i upphöjt till 2 är lika med 9. Okej. Om jag subtraherar båda led med minus 9, så får jag negativ i upphöjt till 2, och därmed 10i minus 9. Det är lika med 0, det är inget. Och då ni kan göra så att ni antingen ni dividerar båda led med negativ 1, därför vi måste bli av med den, eller multiplicera. Så väljer jag just nu, oj, där hände. Så väljer jag just nu att jag multiplicerar med negativ 1. Så har jag i upphöjt till 2, adderar med, subtraherar med. Subtraherar med 10i.
Hade jag med 9 är lika med 0. Kan jag säga nu att jag kan ha rötterna 1 och 9. Positiv 1 och 9. Ska vi titta om det är sant. PQ-formel. X är lika med negativ 10 är pi. Dividerar med 2. Plus minus roten ur. Negativ 10 dividerar med 2. Kanske det är bättre om jag gör så här så att ni ser att det är den som vi pratar om. Subtraherar med 9. Så har vi x är lika med. Det blir här 5 plus minus roten ur. Det här är 25 minus 9, det är 16. Så x är lika med 5 plus minus 4. Så x sub 1 ska vara 5 minus 4. Det är 1 som jag har sagt innan. X sub 2 är lika med 5 plus 4 är lika med 9.